checked out. Huh? Det ser fint ut. Tack. Ja, ungefär. Din telefon, tack. Jag har folk där utanför som väntar. Vill du vara snäll och lägga din telefon här? Varför det? Gör som man säger bara. Vi är snart färdiga här. Vad gör du? Robert! Robert! Munnen! Jag går och ringer polisen.